Ja, men då är du välkommen till lektion nummer 5. Och då ska vi först kolla lite grann på det här med hur stråken kan röra sig på olika sätt. Man kan ju dra den så, man kan dra den så. Det här, det kallas för nedstråk. Och det där kallas för uppstråk. Nu vänder jag på mig så att du ser det från samma håll som när du spelar. Nedstråk, lägg stråken på E-strängen och dra stråken nedåt. Det kallas för nedstråk. Lägg stråken på E-strängen och dra uppåt. Det kallas för uppstråk. Så tar vi A-strängen, nedstråk. Och uppstråk. Och så byter vi till D-strängen. Nedstråk. Och uppstråk. Och då, här börjar det bli lite konstigt. För här är det ju inte neråt. Det är nästan åt sidan. Och G-strängen blir det ännu konstigare. Nedstråk. Och handen går nästan uppåt. Uppstråk. Och handen går nästan neråt. Men det måste vara lika på alla. Så nedstråk är så här. På E-strängen. Och ner och upp på A-strängen. Och ner och upp på D-strängen. Och ner och upp på G-strängen. Man skulle kunna kalla det bortstråk. Handen går bort från fiolen. Och tillbaka stråk. Handen kommer tillbaka. Handen går bort. Nedstråk alltså. Handen kommer tillbaka. Uppstråk. Handen går bort. Kallas för nedstråk. Handen kommer tillbaka. Kallas för uppstråk. Och handen går bort. Kallas för nedstråk. Och handen kommer tillbaka. Uppstråk. Så, nu är du världsmästare på upp- och nedstråk. Eller ner- och uppstråk. Nu ska vi spela en polska. Och den här låten, den har tre olika stämmor. Första, andra och tredje stämman. Tredje stämman, den kallar jag för säkerhetsstämma. För den är lättast. Och den har en enda ton och det är tonen A. Alltså A-strängen, inga fingrar trycker ner. Och stråken ska göra två långa, två korta och två långa. Så här. Börja på nedstråk. En, två, tre. Och du har övat. Då ska vi gå till första stämman. Och det är D-dur-skalan. Och då börjar den på ljusa D. Och så klättrar den ner till mörka D. Och då parar jag ihop tonerna 2 och 2. Så det börjar med D och cis. Och då byter man ton mitt i den här lång, lång, kort, kort, lång, lång. Så det blir så här. D, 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 sis, sis. Och då kan det vara smart att lägga på båda fingrarna samtidigt. D, mitt på tejpen.
och sis alldeles bredvid. Och då gör man det. Och så släpper man upp ringfingret och då blir det sis. Och så gör man lika med B och A. Pekfingret på tejpen. Och A. Sen byter man sträng. Och sätter ner ringfingret på G. Och så byter man till fis. Och så E och D. Pekfingret mitt på tejpen. Och så D. Släpp upp pekfingret. Och så börjar det om. D och sis. Sätt ner båda. Och byt. B och A. Och byt. Byt ton alltså. D och fis. Och byt. E och D. Och byt. Som du märker så gör jag stor skillnad på lång och kort. Lång, lång, kort, kort, lång, lång. Lång, lång, kort, kort, lång, lång. Lång, lång, kort, kort, lång, lång. Lång, lång, kort, kort, lång. Så. En gång väldigt sakta. Och då kan du försöka att spela med. En, två, tre. Ljusa B, sis, B, till A, G, till fis, E, till mörka B. Okej, då kan du pausa och öva lite på det. Sen, som avslutning på den här lektionen så spelar jag den här låten nu i den hastighet som jag tycker att det ska vara när vi är klara och vi kan den här låten. En polska och den går i tre takt så jag räknar till tre. En, två, tre. Bra jobbat! Tack för idag!